E-botten ska funka. Japp, så är det. Men här har vi kniven igång och e-botten funkar i alla fall här. Mångas. Mångas, säger vi när huggarna delas ut. Hej vilt på 3 mot 3 här. Ja, easy peasy för Dotsefi. Det här är ju alltså ett pampas mot Timito. Nå, no, de väljer att stanna på ZZide. Och NACL har en fin logo med ett saltberg också. Ja. Medans Teriyaki Boys. Vet jag, är det deras klantag det? Vadå? Två är med i Teriyaki Boys. Det är du. Dock, CFI. Men deras logo är liksom typ några finska, vad heter de där vapenmärkena? De där lejonen antar varorna. Eller det svenska lejonen, I don't know. Jag vet inga, några lejon är det. Lejona. Här har vi ju spelare från förra säsongens Nevari i alla fall, det vet jag. Vi är igång med pistolrundan på vår andra match för ikväll. Jep, Tasmarella Relas, Bobbloblav, Jimmy Tybepko på Dotsefis sida. Sten, Bengan, Norage, Markusen och Blade på Salt, som ännu inte har vunnit en match. 5 matcher, hej god. Har de vunnit en? Jag skojar, de har vunnit Oopsie en. Daisy. Jag vet inte om det var en whiff flash utan Norage eller vad meningen. Jag ska flasha mera mot Ork. En. Datsmarella får ner 2 där. Börja Blade trader. Och planta bomben safe, men det är bara Anno Norage kvar snart nu när Benga faller där någonstans i mid-trakterna. Båda två i Jimmy ner på 5 HP. Quad. När de blir stormade av 3 stycken arga pampesar, men Blade får en fin headshot där och det hoppas på lådor. Snyggt av Bladen till. Ska han få en tredje? Nej, no rage. Sista låset. Tar en runda som såg ut att gå åt Dotsefi. Och sprayar lite salt på liken. Det är det man ska göra inom ortodoxa ritualer. Nästan så att det inte räknas som BM. Det är bara deras team. Deras, vad heter det? Trademark. Jep. NACL. Sign of respect. Och vad är den där saltikonen man ska sätta i chatten? BJ Salt såklart, med stort PJ och stort S. Bengan vill hoppa upp på hans huvud där. Hade du någon trigger för att få GoTV IP eller något? Skriv bara GoTV med utropstecken för det. Eller skriv HLTV med utropstecken. Yes, du fixade det också. Han blir utflashad i midden, men Jimmy står på motsatt sida var han pikar från era MCS. Han får också ner Norage! Nightbotten funkar bättre än E-botten. Gammalt djungelordspråk. Blade får ner Jimmy med Akon. Men det är ännu 3 spelare kvar. Bob och Deagles. Bob och de har ju var sin Deagle här. Tybepko! Och har ganska bra hela kartan. Ändå i skick, eller i sin kontroll. Men det blir ju hett om öronen för den som de väljer att gå mot. Och det är ju Tatsmarella. Visa sina surfskills med att glida upp där för den där. Perfekt på flash! Flash och får ner en! Och kompisarna får lite tid. Att komma och hjälpa. Dinkar också. Markus är ner till 1 HP. 1 HP! Och där var det. Ja, det var snyggt av Dotsefi. Lyckad anti-eko. Jep, får upp en AK i alla fall. Det borde finnas någon till AK på kartan. Bob har bara en ump. Och så blir det. Teriyaki boys. Tydligen har en Nightbot ändå lite kräsen. För han låter den inga spammar den där. Ja, men det har jag satt in dit så att det är bra. Och inga ska vara dumma i huvud, för det är de alltid på internet. Jep. Oj, en bra granat på B-ruschen. Den tog lite för långt bara, men nu blir det kalas för Bob och Kybetko. Åh, men skottet från umpen, de
buggar flyger just kring örona. Hearthstone-mästaren Norwich kommer in och finishar han upp. Och Markusen går på planten. Han får det också. Får det också. Viktig plant för att kunna köpa. Jo, riktigt runda. Bra med pengar för salt gäng här. Även känt som Westlax Syjunta. 3.0, 4.0, vad blir det? Nå, minst 3. De är uppe i 5-6 tusen per skalle här nu, så att det kommer nog att mycket mer än i händerna poliserna. Och bängar. Bängmeister. Ska gå på rak peak i midden här, lower mid, inte något boostar, ingenting, men det kommer smoky face och random spam genom väggar och rökar, connectar inte med någonting. Snygg granat, rakt i nacken på bängan, över boosten. 53 är given, med naden bara, och sen lite på no rage ännu, så det var helt bra nade. Ja, bra läst där. Han hörde. Smarella har nice position ja. Också. Vad har vi han då? Amen. Jag ser uppe på lådorna här. Det här är skitjobbigt när du kommer in och ska pika amen och så ser du just någon ovanför röken där. Hinner inte riktigt reagera. Som ser dig hur bra som helst. Jep. Jag ska utspritt gäng här just nu. Det blir en mid crisscross smoke här, men det är lite av en fake kanske. Ja, det är nog B som gäller för jag går sten in först här nu. Och intressant B-hold här av Dotsefi som har en i vänten och en i väntrumme. Och då kommer ju förstås STN glatt in och ska fixa vänten. Men då är Tybepko helt färdig på det. Flashar Tybepko där som flyger ut. Och bomben hinner i alla fall gå ner. Aj, aj. Men det är lyckad retake utav ja. The Dot Sefi. Och 3-1. Men borde vara helt okej med pengar för salt ändå. Ja. Är det en EK eller en Force beroende på hur de vill ta det? Jag menar, CT-nas ekonomi blev ju däremot räddad tack vare den där runda. Jo, mista endast en spelare. Jag gillar nog den där B-holden av Dot Sefi just. Jag vet inte vad den där AVP-stulen som Jimmy har också, så är det ju riktigt jackpot money restoration. Ska vi se, vad står det för namn? Bengans AVP. Ja, till och med Markus Molotov som Bengans AVP gjorde en stulna grej. Crooked cup. Elibössan utav ena och flaskan utav andra. Bästa flaskan utav andra. No Rage får allt för mycket gjort där i A-main med sin P250 när han slåss mot bort med Akon och Jimmy får ner Markusen som försöker pika där bakom Smokens kant i mid. Och hittills ser det ut att bli en flawless runda men Dot Sefi med Blade kommer Blade ut. Boa Shell och sen Akon får nästan ner Relas, men Relas är vass snabbt. Relas som ju hade riktigt bra stats förra säsongen om jag minns rätt och när vi streamade deras matcher så satt han nog 50 bomber. Bra. Nästan, ja. Nej, känner inte riktigt. Det ska vara lite salt och kryddor. PJ salt. Det borras ordentligt i mitten där som ska vara på Normandie. Men där får Sten i alla fall en entry på Jimmy i mitten från boosten till sockerbit. Overkill med AVP'n i pannan där. Men det var det enda som syntes också. Bob är i vänten. Redo att strika dit det behövs. Men han blir lite pikad där och måste backa av. Skjuta han i låret lite där. Men det gjorde inte allt för ont för Bob. Eller vem var det som droppade ner i vänt? Bob var det. Men mitten är ju öppen och det har ju Salt bestämt sig för att ta över. Bengan och Markus är redan på väg upp på highway här nu så yep. Det blir hett om örona för Taxmarella. Från tre olika håll. Bra entries av Markusen där. Och Bengan möter på Bob i mitten.
som men du har på vet nu kort. Att minst en spelare kommer från B-hållet. Oj, nästa teamkill! Not like this. Bob blir lite irriterad och skjuter tillbaks den. Tänker att där får du fixa på egen hand när du ska nejda ner mig till 3 HP. Jo. Bra runda av Salt, viktig entry med AVP-nasten. Bra nejd utav Tybebko där, i alla fall från NACLs sida sett. Yep. Här ligger AVP-n och skräpar, men jag tror inte att Marcus vill plocka upp den, eller gör han det? Ser inte ut att vara intresserad av den. Exorson menar du alltså när vi pratar om Relats stats? Så håller du på att skryta på dig själv. Ja, det är bra. Men så där annars också så är vi ju lite besvikna på att du inte får streamen i tid nu för tiden mera. Jag tror att han spelar istället. Nej, ni inte hade hindrat han förut. Fyra två. Molotovs ringar av one i midden här. Tack vare förra rundan och att de fick 2 vapen sparade så har ju ändå då sett gott med pengar. 65 HP får de ner. Rats Marilla till här genom dörren och han håller på att ge svar på tal här om Lady taktar sig så kommer att tappa massa hälsa där. Och där hälsar Sten till Bob Lobla i mitten med AVP-skott. En gör ett fiffigt beslut och hoppar bort från boosten för Jimmy skulle nog just ha satt ett skott. Det ska räcka att det kommer i Lilton. Bra, det kan man lita på. Uff. Ja, nu verkar de helt backa av från B här och samtidigt så är Markusen närmar sig sakta där. Men det kom en bra smoke som lurar dem helt och totalt. Och Blade borta och pangar vi av också, så nu är det helt öppet B för tillfället. Men de är lite långsamma. Ja, men de har smockat av dem. Ja, men han är bortsmockad, flashad och allt möjligt och du vill inte pusha igenom den där röken. Träffar tyvärr inte någonting genom röken där. Så. Där är magiska vinkeln fangas igenom av Jimmy. Botten har säkert snart slut på Jimmys M4. Nej. Men alla tre har retakat från samma ända här också så Markusen behöver inte ens hålla det. Men Jimmy får in ett skott rakt i huvudet på Sten där. Gör den här retaken lite mer möjligt. Och hittar också Norrage med bra synk. Oh shit. Och det är en 2-1. Pengarna är ju liv och det är öppen plant. Men pengarna lär ju ha övertaget här. Absolut. Nä! Varför pika? Varför pika? Du har inte ens hört han tappa bomben. Han kan ha varit flashad. Jag tror han nej. Det där var snyggt utan Rillas. Men det skulle ha räckt att bara kolla. Jag hade redan satsat 7000 euro på att Bengal vann det där. Oj, som noll risk på det där och så går han och pikar. Det var synd, det blev dyrt för det. Ja, det blev dyrt. Men pengar finns och kan fås. Inte bra för NACL att förlora den där rundan. Det skulle ha varit en tredje runda och de ska knappa in på Dotsefis ledning. Nu istället slutar det sådär. Har man vunnit en runda på pappret så behöver det inte alltid bli så i praktiken, verkar det som. Inte om Relas har någonting att säga till om. Åh, oh, nu är deras Relas bortpangad i alla fall så att 4v3 läge, Markusen har bara en digel ännu. Du kunna gå och plocka upp något utav vapnen där både Jimmys och Relas vapen ligger ju någonstans och bängas också för den delen så att där fick Markus syn på mid-spelare som pekar från connectorn. Vin på askan och där står ju Bob Lobla. Nyx gott av Blade till bilen. De börjar kanske ljudet av Bob där i röken också. De är nere på highway, de är uppe på container, de är ute på site, de är överallt. Ibetko väljer att spara bössan. Pip, pip,
Ser nog ut att få spara den i lugn och ro också. Ingen är på jakt ens efter han. Han får nog riktigt i lugn och ro spara. Oj, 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 oj. Ja, nu närmar sig stenen och Leisha, men det kommer inte så. Nej, de hinner inte spela. Så det slutar med en Force Echo Drop runda det här. Vad blir det här då? Ja, de köper de nog bara. De köper nog 4M4 i alla fall. Och en upp. Mm. Blir till och med lite kvar på Bobble och Blå. Se på det här då. Tre snabbt ut i mitten. Nej. Skulle jag ha varit med. En smoke. Jimmy i alla fall taggad ner med sin ump. En smoke kom emot och så var det slut på det. Pengar ruskigt nära att spröja ner Jimmy här. Man hör dinks. Ollis. Jimmy backar av i mitten också. Ah, Bengan hittar Jimmy till sist genom röken där på. Ja. En bra headset när han hör ungefär var han står. Nu ska Bengan ut i alla fall. Relax. Är nog den sista han vill utmana i den här. Det är ju det, men han får in några bra skott. 38 HP kvar. Riktigt bra skott. Oh, men så hoppar han upp medan han laddar. Ja, ah, var det Bob som kom igenom konnektorn där då? Fixa något. I, det måste ha varit det. Och nästa kandidat ut i mitten är Sten med AWP. Och han missar skottet. Det är bara han och Markusen kvar nu. Markusen är inne på B och röjer på bort B-site-spelaren här. Och lyckas smoka lower. Nej, Sten missar AWP-skottet. Och bomben ligger och skräpar i väntrum. Uff. Runda 6 till Dotsefi NACL. Tappar. Jag vet inte. Det går fram och tillbaka. Jag vet inte, ja, den där rundan. Bra fortsatt att ta Dotsefi helt enkelt. De har tillräckligt med pengar för att få vapen och tillräckligt många bra vapen och tillräckligt mycket utility för att lyckas vinna den där rundan. Flashar de in också. Datsmerala, ja, det var bara en som får entry på bängan där. De har ju bara glockar, flera av spelarna också. Två har Desert Eagles. Och en zit-zit. Ah, Datsmerala får ändå en och så får missa den där. Ja, Blade får in en Deagle-träff där på Watch-spelaren också, men det är för många kvar ändå vid liv för intressant att Marcus ska få göra något mer. Intressant kost där för Datsmerala. Och där kommer paus in. Båda vill pausa. Vill du båda pausa? Nej, eller ja, inte. Det är Bob skriver paus efter. Han kanske tror att det är en sån här reflex. Dubbel... Nej, ser du. Ser du, en passar på att starta av spelet där eller timeout samtidigt som NACL vill ta en taktisk timeout. Så tur i oturen för båda lagen där, vad ska jag säga. Mm. Men lite synd för NACL som inte ska behöva bränna sin taktiska paus och ska vänta på att Dotsefi tar en teknisk. Det är sant. Det ja, är ju... sånt händer. Det är ju lite en tolkningsfråga det här eftersom båda ju tekniskt sett pausar. Att Bob skulle kunna kanske fiska den av dem genom att inte skriva paus själv. Men i det här fallet så skulle jag nästan vara beredd att säga att allt... taktiska paus inte bränns om Dotsefi har en teknisk paus. Ja. Men det är ju sånt där regeltvistande. Men det som det är frågan om är att vad är det i de här säckarna? Är det cement, är det sand eller något annat? Men det är ju sand nu. Nej. Så talas det på byn. Nej. Det är masonry mortar står det ju här. Det är nästan samma som sand. Masonry mortar. Och om vi googlar på masonry mortar, vad får man fram då? Det är ju murbruk. Masonry mortar. Ser du, det är cementsäckar. Så att kalla det för sandsäckar är fel. Från och med nu ska det här kallas för... från och med nu ska det kallas för cementsäckar. Nu är vi igång igen. Det går en extra sån här... syllable, vad heter det?
en extra stavelse. Ja, exakt. Sandsäck, så... cementsäck. Ja, det är en extra... Folk kommer ju att börja förlora sina cachématcher nu när de hassar. Viktiga nanopikosekunder på att hassa extra stavelse. Cement. Kan man ju säga också. Måste man säga jo. Säck. Ja. Ja, vad har vi för läge? Vi har en overage på en Mac 10 i alla fall. Annars gott om utility på båda lagerna. Blade håller med pushen. Sten står i blåa dörren och väntar på att någon ska blåsa i visselpipan så man får storma ut, men det är ingen som... Igen har de en ny B-hold här, Dotsefi. Och kolla positionen här variation. På deras boostade spelare här. Basa i Tatsmarela som står uppe i safe-spotten. Yep. Kommer kanske få syn på en no-rage. Jimmy fick ner en spelare som hoppar över boosten där, men samtidigt så kastar Bengan in en molly. Oh, Tatsmarela backar av! Precis när det ska bli action här. Nu gäller det att hålla ögonen på no-rage med Mac-10 här. Hon borde hoppa igenom rökarna och falla på. Istället blir han plockad tillsammans med Relas som plockar två där och Markusen tradar och sen kommer det AWP-skott och så var det där slut för det ens börja och ingen bombplant 8-3 till Dotsefi och ingen plant och dåligt med pengar, oj nej och nu saltisar aka NACL. Ja, det var solid av Relas där. Ska vi börja nästa trademark logostealing, namnstealing drama i chatten här. Vi hade ju ett lag som hette Saltisar med förra säsongen och nu heter de här NACL. Är det faktiskt tillåtet det? Ja. Ooh, Tatsmarella missar första och det är en full B-rush. Men han har ju redan hjälp av Tyberpiko här. Jimmy dyker ner i väntan, hittar nacken på Norage där. Bomben blev att ligga också så Markusen är uppe på site, men vad gör man där utan bomb? Lucha mot trä. Mycket. Från en... från Dotsefi. Nej, det gör man inte. Man förlorar 9-3. Så är det. Och Bounce är full i mun som vanligt på Twitch-chatten. Han röstar nog att det är murbruk. Det är murbruk. Inga cementsäckar. Han är murbruk. Det är nästan lika kort som sandsäck, murbruk. Ja. Ja, murbruk approved. Check. Är det rea det här faktiskt, Monne? Rea realas. Bengan får entry på. Eller kanske det var Sonati säger Tsykora. Papakora. Men samma gäng, samma kompiskrets är det i alla fall. Och Bengan hittar en till där. Jag vet inte om det bara var random spam. Där är lite gap i röken. Så... Blade samtidigt kommer ut i mitten. Eller så kommer någon rotation här där. Men... Smoken fader till main nu. Bobblobla med sin AWP har chansen att få in några skott. Kolla vart bomber är på väg. Marcus och... No range in på B ska de fara. Och Tybepko är ännu här vid event. Han hör ju att de kommer in på B. Han kommer droppa ner ryggen på dem. Oj nej. Och till och med fötterna hoppar just i rättan tid. Och får syn på No range. Vem vinner den här duellen? No range har lite tur och kan dodgea lite skott. Men Jimmy hoppar in också och hittar Markusen. Det är bara sten kvar nu. Det borde vara en öppen plant. Men det är två spelare kvar och en har AWP och vaktar också. Jimmy har redan defen. Yep. Not gonna happen. Det är alltså solid play av Dotsefi där. Smoka bort ena ingången, håller den andra. Så riktigt lovande ut för NACL där faktiskt. De fick bra med entries. Benga jobbar upp två headunder på A-site och så. Så det ut som att Blade skulle kunna komma ut i mitten där och komma från highway och mörda någon i sidan. Och istället så slutade det sådär. Spelaren som satt i vänt hela rundan fick en... stor roll där helt plötsligt. Från Dotsefis sida och här boostar de Relas upp också. Och Blade är ändå lite... Jag vet inte om, att det händer någonting, men... om de nu sen kollar det vet jag inte. Ja, det... fanns kanske någon liten tell där med att det steppades nära boosten, men samtidigt så kastades det granater och det sköts ganska mycket. De där stegen kan nog ha blivit covered up. Av allt satans mytelig. Jo.
Men Blade höll på att spamma ditt i boosten i alla fall. Ja. Men kolla vinkeln, han står på lampan från ovan blåa dörren där och får ner Blade och skalar också. Ordentligt ner bängarna till 11 HP sådär. Och Sten vinner till slut duellen i mitten, men då har ju ändå typ Bepkopp pusha förbi. Pusha på och hittar No Rage och bängan med byxorna nere. Och Jimmy vet var Sten gömmer sig där boosten. Och det är 11-3 och det här ser inte alls lovande ut för NACL ännu. Ännu har de en pistolrunda på andra halvan som blir då väldigt viktig, och lyckas de vinna den så kan de börja klättra tillbaka. Men tills vidare så ser det ut att vara Dotsefis game det här, hur lätt som en plätt. Speciellt nu när det kommer Bangalien så rumpar de aktivs emot också. 12-3 calling it right now. Försöker flasha sig ut genom mitten men... Igen inne i eventen. Och nu ska väl i alla fall Bob få sig, men nej, han hinner i alla fall få Markusen och Bengan får sig av Jimmy som fortfarande är inne i eventen. Och inte hållet, mycket ja. Salt kan göra där och det, du är bäst i världen, du ska göra Markusen. Tom var kanske just den som fick sig av Bobs AWP i mitten. Jag har världens viktigaste pistolrunda för NACL nu, då ska vi ta sig tillbaka. Kvem? Fråga på oss. Jo. Ja. Nu var det ju lite tungt för Salt där. De hade ett par rundor som de höll på att vinna och sen jo, de hade ju alltså, och de hade ju vissa fina rundor som de sen också vann, men de var ju inga, de fick ju inte något gratis. Deras fakes och double fakes så backfire flera gånger där, tycker jag. Det var bra strategiskt tänkt och sen får det bara att helvete med executionen när spelare från Dotsefi panga för hårt. Oho. Jag skrev PGC League istället för PGC The Source. Långsam pistol. Mycket på spel. Men nu stormar de mot A-site här. Där är Blade och han blir nerspammad utav klockarna. Bob som får in skottet på han. Jag får planta bomben, plockar upp en USP också. Utmanar Highway-spelarna. Och där var det. Markus vinner den fighten. Men UBK springer över gocken och träffar Hedyhammaren. Ändå ganska tojt runda nu när Jimmy blir ensam kvar. De lyckas ta det här, de lyckas deffa i lugn och ro också för alla döda. Och 4-12 och comeback is real. Mm-hmm. Maybe. Mebue, Bengan uppe på tvåsiffrigt som första. Vi måste tänka att... Dotsefi fick ju planten där också, så att de kan ju bara spara en också och köpa nästa om de är riktigt crazy. Mm. Eller så kan de forsa den här, det beror helt på vad tror man tror NACL, alltså Salt, vad tror de att det är på gång? Minst han är No-Rage att skaffa en M4, han väntar sig kevlar och helmet och allt möjligt här, men de här smokarna, flasharna, de är redan ute på! Det här var... Inte tokigt. Blade fick två med uppen där. För han... En smoke, en billig investering för att få till så här mycket. Absolut. Ja, Tatsmarella med 2P, dodgea granaten. Men inte MP7-skotterna från Markusen. Nepp. Ah, det blev till slut ändå en bra runda för Salt, och missade inte så många vapen. Det såg illa ut när både No Rage och Blade höll på att bli överrumplade där. Tack vare en smoke. 12-5. Dubbla plants för Dotsefi redan och massor med Akon och fullt med utility. Och den här rundan så är... Det här blir tyngsta rundan hittills för NACL för att de har svagare vapen. På CT-side alltså. One for one trade, men make that two. Two for one. I mitten alltså. Markusen hade ju hållt kvar sin submachine gun, MP7, whatever. Och det är nu som det börjar bli för tungt.
försvaret här. Blade går på en agro-peak i A-main och där står det 2-3 spelare väntar på andra sidan. Så nu är det A-site förlorad helt och hållet. Det var det här som inte fick hända. Nu kommer vi att se... Bra mål i alla fall. Förmodligen att ändra sig L förlora den här rundan. Det kommer nog att superplays från Bengan och Sten där, men det ser inte ut att hända. Om vi kollar ekonomin nu så är det... Ja... De kan få en svag buy till, men... Dotsefia har hur bra ekonomi som helst nu efter det där. Jag tror de väljer att spara. Och 14 rundor efter det här då, ifall NACL förlorar sin eko. Så att bufferten har varit och farit sen och... Ekonomiskt underläge och rejält underläge i rundor. Om man hejar på NACL nu så får man nog heja extra mycket för att de ska... Jepp, no, i alla fall EXO har börjat chanta där eller? De ska hänga kvar i det här spelet. Oh! Dubbelpikad där. En spelare tappar sig. Blade slipper inga undan. Nej. En spelare gick ner på där, det var inte världens bästa Blade heller så. Bengan borta på B. Hittar redan Markusen och röjd bort han också vid A, så att... Och Tatsmarella kommer ju att titta in. Ganska clean runda igen för att se vi som spelar. Spelar bra, skulle jag säga. Sjukt bra, sa du så? Ja. Jag börjar nästan misstänka att vi får börja se efter bonusmatchen. Det här gick undan. Vi ser den här ännu. Vi har börjat titta efter det. Knappa halvtimmen har vi hunnit se på den här matchen och det är nästan över den. Jo. Vi lär ju ha bonusmatcher efter den där fördröjningen. Jo. Och det är dubbel AVP från Marcus och Blade här med Belastaren där. Han har redan öppnat upp två i mitten där. Och han droppar ner genom väntan och ska ha mer. Marcus har sett lite emot ändå. 2v2 läger, retake på B. Bengan igen långt ifrån ännu, men kommer nog sakta men säkert. Ja, ingen panik. De har väl kit. Nej, det har de inte alls. Så att lite panik ändå. Om det inte finns på... Åh oh, nej! Vilken Kobe! Han hade inte kevlar! Blade hade glasscannon med AWP och Bengan bara nej. Det måste ju ha varit maximum damage det där. Ja, absolut. Han hade ju över 90 HP tycker jag, den small. Jo, 96 sa jag. What a nade. What a nade. Imito har nog i alla fall lite panikat som var i chatten för tillfället. Det värmer ju säkert. Relas flashar sig ut i mitten, blir dock... Men flashar också Bengan och Bengan flashar tillika, det blev en antiklimax med Sten! Stefan och Marcus lika så, tar ner varsin. Ser till att de ännu hänger kvar. 15-15, believe. Visa dig inte nu Marcus, men på kompis! Du har en AK emot dig. Oh, Blade får en viktig kill på... Oh no. Jimmy blev blockad och får donera sin AK till Blade där. Marcus går ner på Bayside. Vad ska vi få se av Tybepko här nu då? Det är bra force-runda, IK-runda vad man ska säga. Mycket CZ-a kills här från allt. På den naden, one down. Nope. Den tog lite i hörnet, det träffade inga. Nu blev han och funderat, vart var han där? En CS-granat. Åh, då lyckas ta det där. Oh, igenom! Och får Norage-vapen också, jepp. 3 stulna AK:n, vunnen force-runda och de hänger kvar ännu. Bra kämpat utav NACL! Jo, det var det. Varför spelar de inte sådär varje runda? Kanske de spelar bäst när det är som mest press. Bäst när det är som mest press? Ja, NACL, så de är ju som diamanter, alltså de är just nu kolbitar, men... När de får mycket press på sig så är de som diamanter. Det var vackert. Diamonds från Kimito. M
Men Jimmy har too fast redan. For Valt säger Dotsefi och har pangat genom mitten. Datsmarella har redan kommit igenom konnektorn också. Det var nog Markusen beredd på ändå. Och nu brinner det i konnektorn och vilken one-tap från Markusen. Och bomben är ju borttappad. Men de far med Jimmy. Två mans kraft och söker den. Kommer genom röken och det är bara två GG 16-6. Det är lika att ta hem det. Ja, lite hedern i behåll hade ändå en ACL där på slutet och leverera lite plöjs.